Något som händer när det blir mycket vatten i landskapet, det är att gamla vattenmiljöer som är borta idag kan återuppstå. Här är den gamla Vittingesjön som numera är borta men som har återuppstått. På den gamla geologiska kartan från 1865 så kan man se att den här sjön fortfarande finns kvar. Sjön dikades bort 1909 och det gjorde man genom att gräva djupare vid den lägsta punkten, alltså vid själva utloppet för sjön. Men det är ju väldigt svårt att hindra vattnet från att ta sig till den lägsta punkten eller området i ett landskap, så vattnet kommer ju alltid komma tillbaka dit när det blir till exempel mycket vatten i samband med snösmältning och mycket regn. Och då liksom återuppstår sjön. I sjöns botten har det bildats gyttja, men det är sällan vi hittar det som en ren jordart i landskapet. Däremot hittar vi ju oftare lergyttja eller gyttjelera, en jordart som är en sammanblandning av gyttjan och leran tillsammans från själva sjöns botten.